För sista gången hälsar jag er varmt välkomna till Stockholms blodbad. Det är dags för det vi har väntat på väldigt, väldigt länge. Ungefär 3 månader har det här pågått på tacken.se och vi har kommit fram till finalen. Här på min högra sida, hela vägen från södra regionerna i Skåne. Ja just det, så heter det. Filip Almqvist har slagit ut en efter en och gjort det med buller och bång. Min vänstra sida, här har vi Affärsjocke som har krossat mycket, mycket svårt motstånd också. Hur de här två behärskar en final med tanke på att det är 10 000 bara så här ner i fickan. Får vi se, kanske blir lite extra nervöst. Vi kommer först att se om de kan hantera en sista stensaxpåse. Jag önskar dig lycka till. Jag önskar dig lycka till. Varsågoda. It's over. Säger också grattis till Boardstore som gick segrare ur den här webbshopsbataljen som faktiskt ägt rum under hela den här tiden. Boardstore och Jocke, stort grattis! Jag hoppas att vi kan göra en till sån här fin tävling. Vi får se vilka som är med och tävlar den gången. Och jag hoppas också att ni har haft kul under den här resan. Att kanske just din favorit Jocke vann den här tävlingen. Jag vill tacka så mycket för mig. Jag vill tacka Boardstore och Junkyard och Burn framförallt som har gjort det här till verklighet. Tack också till Stockholm Skate Park som har låtit oss vara här under extremt många timmar. Ha det så bra och ta det lugnt där ute nu. Ja, yeah, Mark! Stockholms blodbad över. Ja, han inte.